34 fjuton menade jag. En cyklist ökar sin hastighet vid meter per sekund enligt funktionen. Vi skriver den. V av t är lika med 1 adderar med 0,2 t upphöjt till 2. Där t är tiden i sekunden. Hur långt hinner cyklisten från 5 till 10 sekunder? Så har vi s av t den här gången som vi såg. När vi hittar primitiv funktion av en hastighet, då kommer vi till sträckan. Det är den som vi pratar om. Så egentligen har vår f av x är den här då. Så vi letar efter primitiv funktion och motsvarar s av t den här gången. Så har vi t och därmed 0,2 t upphöjt till 3 dividerat med 3. Så vi ska ha s av 10 subtra med s av 5. Det var den som vi skulle göra. Det finns en annan variant, så har vi 1 plus 0,2 t upphöjt till 2. Så tar vi så från 5 till 10 och då parentes där och dt. Den annan variant, så har vi t och därmed 0,2 t upphöjt till 3, dividerat med 3. Och det är från 5 till 10. Vi får se om vi får exakt samma svar då. Så för det första så har vi 10 och därmed 0,2 multiplicerar 10 upphöjt till 3, dividerat med 3. Subtraherar med så gör jag så. 5 och därmed 0,2 multiplicerar 5 upphöjt till 3, dividerat med det var för långt. Dividerat med 3. Okej, så om vi räknar den här nu då. Vi räknar den. Så får vi 10 addera med 0,2 multiplicera med 1000 dividerat med 3. Så subtraherar med 5. Addera med 0,2 multiplicera med. Vad blir det? 25. 125. Dividera med 3. Så får vi 63. 63. Och en tredjedel. Egentligen är det. Okej. Okay. Om vi tittar på den här då. Så vi tar exakt samma som vi har gjort här med den här. Och om vi tittar på vår graf. Skulle se ut så här. Så har vi 1 plus 0,2 x upphöjt till 2. Draw. Det skulle se ut så. Och sen f5, f6, f3. Så det är från 5 till 10. Och det ska vara 63,3333. Alltså 63 och en tredjedel. Det här är lite mer proffsig att göra. Den här har jag gjort bara för att påminna er om primitiv funktion igen. Därför det här avsnittet handlar om integralberäkning med primitiv funktion. Så det är därför jag gjorde det. Men den här är väldigt bra att göra. Okej? Okay? Ja.